Oh, herregud, du måste man vara sjuk hela tiden. Hej Per. Jag måste stoppa filmen här. Hej Per. Jo, idag är lucka 15. Alltså nu är det inte nog många dagar kvar till julafton faktiskt. Jo, idag tänkte jag faktiskt berätta om två personer i mitt liv. Jag har gjort det flera gånger. Men det här är inte vanlig person som jag pratar om. Och det handlar om mina två stödpersoner här på boendet. Alltså här. Alltså inte precis här, men de har ett boende. De jobbar ju här. Och mina stödpersoner. Jag kommer nämna dem namn nu. Men jag kommer berätta lite alltså först. Jag kan berätta om min hälsa. Jag mår bra. Men jag är lite, alltså jag är ju på bettingsväg nu. Jag låter inte så här. Oj. Jag börjar på bettingsväg nu, tack och lov. Jag måste ha den här kepan för att jag börjar bli lite. Alltså jag ska klippa mig nästa torsdag, den 22. Ni kanske får vara med lucka 22. Det vet jag inte riktigt. Alltså, nog med det. Jag har två stödpersoner här på boendet. Det är en kille och en tjej. Min första ansvarig, som heter Camilla. Min andra ansvarig heter Samuel. De två, alltså Samuel har jag känt över 2 år och bla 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 bla. Och Camilla har jag känt 1 år och några månader. Ja. Jag är lite trött. De är ju världsbäst. Alltså jag kan inte leva utan dem. Alltså. De vet inte att jag ska göra den här videon till dem. Alltså för Camilla och Samuel. Alltså jag vet inte om det är imorgon. Alltså imorgon och fredag. Eller nästa vecka på onsdag, jag vet inte. Så heter det att. Ska jag köpa en blomma till en av dem. Alltså till Camilla. För att hon har ju ställt upp för mig. Alltså allt. Det är samma sak med Samuel. Han har ställt upp för mig också. Oj, fick vika till lite för att ni skulle komma och hända med. Men hon har ju ställt upp för mig. Och nu nästa onsdag kommer det vara lite tufft för mig. Då kommer vi ha ett möte. Väldigt stort möte som heter Jag behöver komma ut. Nej, inte för att komma ut ur min sexuella läggning. Det har jag gjort för länge sedan. Men det är att jag måste komma ut från min stödperson på mitt jobb. Alltså jag klarar inte att göra det själv. Det är därför jag har Camilla som ett stöd. Det skulle vara en till som var med och skriva som en sekreterare om min stödperson Camilla skriver, säger vad. Och skulle den personen skriva en som en sekreterare för henne. Men det blir inte så för han fick ett förhinder. Nej, det är inte Samuel. Och så blir det att jag kommer inte må bra så bra den här dagen. För jag kommer må bra. Men jag kommer må väldigt ont i magen. Jag kommer ha ont i magen i början tror jag. Vi kommer prata hur jag tycker om den dagliga verksamheten och så. Hur hon har hanterat mig på bästa sätt eller sämsta sätt och så. Och hon har inte gjort det faktiskt, min stödperson på mitt jobb. Vänta lite. Jag måste ta läppstift för jag börjar bli torr. Nej men alltså, hon tar hand inte mig som en vanlig människa. Om jag kommer till jobbet, då vet man ska vara så här. God morgon Linnea, allt bra? Inte så här. God morgon Linnea, allt bra med dig eller? Jättedeppig. Eller vad som helst, alltså jag vet inte vad jag ska ta vägen och så hon håller på så här. Jag blir ledsen, jag blir stressad. Jag blir lätt så här. Vad är det som händer egentligen? Jag förstår att det här kommer vara lite dödstråkig video, men jag måste förklara för er. Alltså jag har inte haft så bra på mitt jobb på sistone. Jag trivs så förlåt jag svär, men det kommer inte jag göra. Jag har fått lite så här, nej, jag har fått så här. Alltså
Jag vill inte för tusan inte att jag ska må dåligt på jobbet. Jag ska må bra när jag går till jobbet. Alltså jag ska bli så glad. Men det blir så här. Nej. Vad händer idag då? Det blir så där för mig. Alltså, jag hade en världens bästa stödperson där förut som heter Pia. Men hon slutade i höstas, alltså i september. Och hon fick ett annat jobb. Eller hon hade fått ett erbjudande. Och jag är glad för hennes skull att hon gillar att göra sånt som hon vill göra. Och så. Och nu känner jag lite varm för jag känner mig bara trött. Då vill jag bara vila eller gå och sova redan, men den är bara 7 snart. Och ja, så jag kan säga så att Camilla och Samuel har ställt upp för mig flera. Camilla har ju snart gjort det i 2 år. Samuel har gjort det mer än 2 år. Men alltså det är speciellt för Camilla, för hon kommer få en blomma den här veckan eller nästa vecka. Det får se hur jag kommer hålla mig. För jag vill inte stressa mig och så. Det hatar jag. Ni vet att jag hatar stress. Då blir jag får ju näsblod och så. Eller vad som helst. Men jag hoppas att ni är nöjda lite med den här luckan nummer 15 i alla fall. Men imorgon är det redan fredag och så får vi se vad som händer, erbjuds och så. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så gilla den här videon och prenumerera. Om inte ni hann med vad jag sa, så kan jag göra en separat video igen om mina stödpersoner, som är Camilla och Samuel. Så ta hand om er, så jag ska se vidare på filmen. Så ta hand om er. Hej!